Ja, tack så mycket. Utmärkelsen Årets Uppsala student delas i år ut för 20:e gången. Den ges till en student vid Uppsala universitet med goda studieresultat som utmärkt sig inom kår- och nationsliv, gjort insatser till stöd för andra studenter eller utvecklat entreprenörskap med anknytning till sin utbildning. Som vi hörde så delas den ut av Anders Walls stiftelse och kandidaterna till priset kan nomineras av både studenter och anställda vid universitetet. Och som vi också hörde, tillsammans med äran så får, och ett diplom, så får studenten ett stipendium och blir dessutom medlem i nätverket Valumni. Och utmärkelsen Årets Uppsala student 2019 tilldelas Carl Johan Kasten Karlberg. Välkommen upp på scenen. Och motiveringen lyder: Carl Johan Kasten Karlberg är 24 år och läser termin 7 vid civilingenjörsprogrammet System i teknik och samhälle. Vid sidan av sina studier har Carl Johan varit aktiv i Södermanlands Närkes nation, bland annat som fanbärare. Han har varit drivande i integrationsprojektet Engineer to Engineer, en del av föreningen Engineers Without Borders. Projektet utgör en plattform där nyanlända ingenjörer kan komma i kontakt med svenska företag och organisationer för snabbare integration i det svenska samhället. Som projektledare i Uppsala har han utvecklat och konsoliderat verksamheten här. Under Carl Johans ledarskap har integrationsprojektet vuxit till att omfatta en större programverksamhet med arbetsmarknadsdagar, workshops för CV-skrivande och intervjuteknik samt etablerande av praktikplatser för nyanlända vid universitetet. Grattis Carl Johan, ta nu emot utmärkelsen ur prinsessan Kristinas hand. Prinsessan Kristina, rektor Magnifica, doktor Wall med stiftelse, kära medstudenter och gäster. En vinterdag, drygt 24 år sedan, var jag väldigt liten och väldigt hungrig. Då såg jag plötsligt ett lågt hängande rött äpple framför mig. Jag tog några stapplande steg fram, grabbade tag i äpplet och tog en stor tugga. Det var inte det mest genomtänkta jag gjort. Äpplet, det visade sig nämligen vara en röd julgranskula. Som tur var min mamma snabbt framme och räddade situationen genom att bokstavligt talat plocka glasskärmarna ur min mun. Allt slutade lyckligt. Jag tror ofta att skillnaden mellan en potentiell katastrof och en kul anekdot handlar just om människorna som omgärdar den. Men det är inte bara i vardagskriser som samarbete och tillit är avgörande. En av mina största lärdomar här från universitetet på civilingenjörsprogrammet System i teknik och samhälle som jag läser är just att samarbeta över disciplinsgränser och angripa problem ur ett tvärvetenskapligt perspektiv. Samhällsutmaningarna som vi står inför idag är, som ni vet, både komplexa och gränsöverskridande. Vi har klimatomställningen, den allt snabbare digitaliseringens följdeffekter och att fånga upp de människor som hamnar i kläm eller tvingas fly på grund av den labila omvärlden. Alla dessa utmaningar är dock helt övertygade om att vi kan lösa om vi aktivt lär oss av varandras styrkor och tar tillvara på all den mångfald av vetenskap och kompetens som finns bland annat just här på Uppsala universitet. Idag är jag otroligt stolt, glad och tacksam att få ta emot utmärkelsen Årets Uppsala student av Anders Walls stiftelse och bli del av det mycket spännande nätverket Valumni. Ni är otroligt många där ute jag skulle vilja tacka.
vänner som jag har skrattat med, vänner som jag har engagerat mig med och suttit uppe med halva nätterna och pratat om hur vi ska rädda världen tillsammans. Men framförallt vill jag passa på att tacka min familj. Idag är familjen representerad här i publiken av Robert och Malin här. Kära familj, ni vet att det inte alltid varit lätt. Men jag är otroligt, otroligt tacksam för allt vi gått igenom och för att jag får ha er alla så nära. Resan hit har bestått av många toppar och minst lika många dalar. Men det har faktiskt alltid känts bra. För jag har alltid känt mig trygg. Trygg i det faktum att även om jag skulle råka äta en till julgranskula så finns det alltid någon där redo att plocka skärvorna ur min mun. Det är den tilliten som dagligen ger mig både kraft och mod att fortsätta engagera mig som ledare, medborgare och medmänniska. Stort, stort tack för allt stöd. Nu fortsätter vi resan tillsammans. Johan.